Ja, i den här filmen så ska vi markera ett par tal, Z1 och Z2 i det komplexa talplanet. Och då har vi ju den reella axeln som är vågrätt och den imaginära axeln som är lodrätt. Och vi börjar med Z1, 4 minus 2i. Det betyder att det är 4 på reella axeln, 1, 2, 3, 4 och så 2 minus 2i på den imaginära axeln och det betyder att vi hamnar där. Z1 och då kan man antingen ange en punkt eller som sagt så kan man ange en visare så här som utgår från origo. Sådär. Och det andra vi ska rita in det är Z2 då, det är minus 2 plus 3i. Minus 2 på reella axeln, det är där. Plus 3i, det är 3i uppåt då. Det hamnar vi där. Och då ser den ut så då. Så där har vi markerat de två komplexa talen Z1 och Z2. Nästa exempel som vi ska titta på, det handlar om att vi ska markera realdelar eller reella delar eller imaginärdelar. Och tittar vi på det första där så ska vi markera i det första här. Vi markerar att området eller där realdelen av z är lika med 4. Ja, realdelen av z är lika med 4. Ja, vi ändrar den till 2 där. Tror det blir bättre. Så får vi plats med det i koordinatsystemet. Realdelen av z är lika med 2. Ja, realdelen har vi ju på den reella axeln. Och där har vi ju realdelen 2. Men om vi till exempel tar det här komplexa talet som ligger där. Så vi har även det realdelen 2. Och även det här har realdelen 2. Och där har vi realdelen 2. Så längs den här linjen har vi realdelen 2. Alla de komplexa talen som ligger längs den här linjen har realdelen 2. Vilket betyder att vi får en rät linje här. Genom 2 där. Så när vi ska beskriva detta grafiskt så är alltså realdelen av z är 2. Det betyder den här linjen. På B-uppgiften då, imaginära delen av z är mindre än 1. Ja, vad har vi lika med 1 någonstans? Imaginära delen av z är lika med 1. Ja, imaginärdelen det är ju det som står framför i. Så det har vi ju här. Här har vi den imaginära delen. Och då är det så att eftersom 1 inte ingår så drar jag inte en heldragen linje utan då drar jag en sträckad linje. Då får vi ta den med block istället. Så en sträckad linje här. Där har vi imaginärdelen är lika med, alltså 1 ingår inte. Och så ska det vara mindre än 1. Det betyder ju att det är 0 och minus 1 och så vidare. Så det är detta område som är här nere. Och sen på den sista här, C-uppgiften då. Nu står det att den realdelen av z är större än eller lika med minus 2. Ja, realdelen det hittar vi på den reella axeln. Och det är minus 2, det har vi här. Och minus 2 ingår, det betyder att vi har en rät linje där. Genom minus 2. Och så skulle det vara större än eller lika med, det är alltså talen som ligger till höger av. Så det är alltså detta området här. Sådär. Så realdelen av z är lika med 2. Då får vi en rät linje. Och det blir en heldragen linje där. Eftersom det är lika med. Imaginärdelen av z är mindre än 1. Mindre än, då ingår inte själva ettan. Vilket gör att vi sträcker linjen. Och det är mindre än, då ligger det nedanför. Alltså i detta området.
Realdelen av z är större än eller lika med minus 2. Minus 2 ingår och det är större än, alltså till höger om här.